Och det hoppas vi att vi ska kunna diskutera och lära oss mer om idag med hjälp av dagens talare. Och då har vi då Jesper Olsson som är utvecklingsansvarig på Myndigheten för vård- och omsorgsanalys. Du inleder. Och sen har vi Fredrik Nilsson från Lunds universitet som du är både professor och prefekt numera på designfakulteten. Designvetenskap. Så, och vi har på oss det klockan 12. Och vi hoppas kunna disponera den här dagen förstås med diskussion med er som har kommit hit också. Och så försöker vi tråckla oss fram till, vi kanske får den där gyllene fröet, det där svaret nu på alla våra frågor efter dagens slut. Så välkomna! Tack. Och då är det tänkt här att jag inleder här med att måla upp en liten problembild så att vi alla blir riktigt deprimerade. Och sen så kommer Fredrik och säger hur vi ska lösa de här problemen. Lite så i tanken då. Eller hur Fredrik? Ja, det känns tryggt. Och jag tänker mig, vi är inte så många så att vi kan ju köra frågor och sånt under hand. Det är bara att man haspar ur sig om det är något man inte förstår eller vill tillägga eller så. Då inleder jag här med att börja med våra utmaningar. För att det här kan tyckas att det är mycket ord och jag vet att man har hört de här sakerna förr och så. Men det kommer att spela väldigt stor roll för hälso- och sjukvården och socialtjänsten framöver. Och egentligen ska jag vilja säga att de här sakerna är egentligen inte utmaningarna, för de här kommer att ske vare sig vi vill eller inte. Världen kommer att förändras. Vi kan inte stoppa att vi får fler äldre. Det enda vi kan göra det är att anpassa oss efter de förändrade förutsättningarna. Vi vet redan idag att ungefär 40% av alla personer i Sverige har någon form av kronisk diagnos. Det här kommer ju att öka. Ju fler äldre vi blir så kommer vi att utveckla de sjukdomar som följer av ett ökat åldrande. Det här är data som kommer direkt ifrån landstingen. Vi har tittat i 3 stora landsting vilka patienter som under 2 års tid har besökt dem och vad man har sökt för någonting. Vi kan också se redan nu att kombinationer av sjukdomar är så pass vanliga att de enligt WHO:s definition på folksjukdom platsar som folksjukdomar. Högt blodtryck och ögonsjukdom, alltså alla de här kombinationerna är så pass vanliga. Och här kommer ställa sig frågan, hur arrangerar vi vården för att ta hand om det här? Helt plötsligt så kommer inte våra patienter hålla sig i silos längre, utan de kommer behöva hjälp från flera håll samtidigt. Det är vi inte riktigt organiserade för. Hur förhåller det här sig till exempel till kunskapsstyrningen och hur vi tar fram nationella riktlinjer? De är ju diagnosspecifika oftast, fast här ser vi att kombinationerna är så pass vanliga att vi behöver ta höjd för dem. Om vi tittar då på de med kroniska sjukdomar så kan vi se redan nu att de som har 2 eller fler kroniska diagnoser står för över hälften av kostnaderna i hälso- och sjukvården och socialtjänsten. Så det här kommer ju att öka. Problembilden kommer bara att bli större och större. Och det vi också kan se är att kunskapsutvecklingen gör att vi behöver ha en ökad specialisering för att man ska kunna hänga med som specialist i utvecklingen. Alltså vi får fler och fler subspecialiteter. Om vi då har patienter som har fler och fler sammansatta sjukdomsbilder, då kommer de behöva träffa allt fler personer i vården för att få hjälp med hela den problembild som de själva har. Och det här är en liten simulering som jag gjort. Tänk er att vi har en process som består av 20 steg. Det är ju inte helt ovanligt att det är 20 saker som ska göras innan man är klar. Om vi gör rätt i 99,8% av fallen, så kommer efter 20 steg, om vi gör rätt 99,8% i varje steg, så kommer 5% nästan av patienterna att ha råkat ut för en process där något har gått fel. Och då gör vi ändå rätt i 99,8% av gångerna. Det är en ganska hög siffra. Låt oss säga att vi gör rätt 95% av gångerna. Det är ju så vi brukar räkna när vi gör statistiken, p-värde liksom, sådär. Ja, då kommer ju hela 64% av patienterna ha råkat ut för en process där något har gått fel. Så det här kommer ju kräva, vi kommer behöva ha mycket högre krav på hur vi faktiskt levererar vården och hur vi kan inkludera patienterna i vårdens genomförande. För det här blir ju inte acceptabelt, så hur ska vi hantera det här? Andra saker som vi ser utöver, det är ju liksom de här teknikskiften nu. Jag tänker inte riktigt gå igenom allihopa, ni vet från banken, hur det har gått ifrån att du gick in på banken, du betalade i luckan till att nu gör allting på datorn. Men det har bankerna gjort då? Jo, de har tagit bort luckorna. Så skulle man ta bort
e-stödet som bankerna har, då skulle det ju haverera, för det finns ju inte luckor att gå till längre. De har liksom byggt ett system som bygger på att det ska funka på ett visst sätt. I hälso- och sjukvården, om man tar den liknelsen, så har vi inte riktigt gjort så. Man skulle kunna ta bort säkert det mesta av de e-hälsostöd vi har och ändå leverera vård på samma sätt som idag. Så vi har inte riktigt lyckats dra ut nyttan av den nya tekniken. Och det jag tror händer nu, det är det här sakernas internet. Det är ju det som verkar vara hett nu. Och det låter ju töntigt, men jag tror att det kommer spela roll. Därför att helt plötsligt så kan du få väldigt billiga mätare och saker som du kan ha på dig som kan leverera data till vården om vården. Till exempel hörde jag någon forskare som hade tagit fram någon sån här sensorer som känner av rörelse. Och de hade lyckats då räkna ut med någon algoritm att har du ett visst rörelsemönster när du reser ur sängen så är chansen eller risken rätt stor att inom 5 minuter kommer du trilla. Okej, när vi får sådana saker och kan sätta det på patienterna på äldreboenden och så, då kan vi helt plötsligt bli proaktiva och säga oj, ja, men nu är det stor chans att Sture kommer att trilla här. Det är bäst att vi går till hand om honom. Och det som händer här är ju, ni känner till Moores lag, att antalet transistorer blir dubbelt så många på samma yta var 24:e månad. Så då när man tittar på en telefon så ställer man sig frågan, varför är den så här stor för? Jo, det är för att den ska ha en skärm. Själva datorn kanske är lika stor som mitt pekfinger här. Om 24 månader så kommer själva datorn vara stor som min nagel. Det som händer då är att vår förmåga att ta in en massa data kommer öka drastiskt. Vi kommer kunna hantera mängder med data. Men problemet är egentligen inte datan. Problemet är hur ska vi förändra våra processer så att vi drar nytta av datan. Där ligger utmaningen. Och det kan man säga redan idag. Min mamma och pappa, när de tittade på kort, ni vet, då skrev man ut på bilder så här och så stoppar man in det i pärmar så kunde man titta på korten och tycka att det var jätteroligt. Hur gör vi idag? Ja, jag tar ju en massa kort men jag lägger ju liksom på telefonen men jag har ju inte den där processen. Jag gör ju samma sak, jag tittar och bläddrar så här. Så hur skulle jag kunna få en ny process där jag kan njuta mer av mina kort? Att de kommer upp när jag sitter och väntar på någonting eller alltså nya användningsområden. Så även fast vi får nya prylar så behöver vi inte ändra processen och då har vi liksom inte vunnit så mycket. Då kan vi ställa oss frågan, så hur ser då resultaten ut i svensk hälso- och sjukvård? Och med den här som visserligen har några år på nacken vill jag ju bara illustrera att när det kommer till medicinska resultat så brukar Sverige ändå framhålla som att vi har ganska bra sådana. Intressant att notera då är att de flesta av de här typerna av bilder de innehåller resultat i form av dödlighet, spädbarnsdödlighet med de här hårda grejerna, typ procedur-ingrepp, sånt som vi är bra på i Sverige. De här typerna av mätningar har sällan med de här lite mjukare delarna som handlar om bemötande eller samordning eller sådana saker. Hade sådana siffror också funnits med så kanske Sverige inte varit lika bra. Låt mig visa lite sådana siffror. Vi har en jämförelse som görs varje år emellan Sverige och en väldig massa länder. Och den här som jag visar nu är från 2015. Och där framkommer då, om vi börjar titta på ur patientens perspektiv, att Sverige inte är så bra på allting. Tittar vi till exempel vid utskrivningar från sjukhus så säger 50% av patienterna att de faktiskt inte har fått någon skriftlig information vid utskrivningen. Och då kan det hända två saker, hörrni. Det ena är att säga att jag har varit opererat min höft. Det ena som kan hända det är att såret ser bra ut, allt läker som det ska, men jag är orolig. Därför ringer jag vården och säger, hörrni, hur funkar det här? Är det bra nu? Ska det vara så här? Och konsumera resurser onödan. Det andra som kan hända är att jag faktiskt får en infektion. Men eftersom jag inte begriper att jag ska hålla uppsikt efter någonting sånt. Så biter jag ihop och tänker att det ska nog vara så här. Det ska vara rött och svullet och göra ont. De har ju opererat. Och vad händer då? Jo, men då slutar man på akuten. Och sen så blir man inlagd ett antal veckor liksom för den infektionen. Helt onödan. Bara för att man inte hade information. Det här kan tyckas vara en enkel sak. Så varför får vi inte till det? Vi är verkligen inte bra. Kronisk sjukdom, där kan vi se att de patienter som har det, 80% av dem tycker att det är bra att få en behandlingsplan oavsett vad det är för sjukdom de har. Trots att vi vet det så är det bara 40% av patienterna som får en behandlingsplan. Hur kan det få vara så? Det här borde vara automatiskt. Vi vet att det är bra. Ska patienterna kunna ta ansvar för sin egen sjukdom? Då är det klart de behöver ha en plan. Hur skulle de annars kunna göra det? Andra exempel då, det är om vi tittar på vårdpersonalen, det är klart, ska man kunna vara individanpassad, då vill ju till att man faktiskt vet vilken person man har framför sig. Trots det så säger en stor andel av patienterna att personalen inte kände till min sjukdomshistoria. Hur kan det vara så? Det borde ju finnas i journalen, det borde komma upp automatiskt. Det borde vara att ingen patient känner att de får upprepa sin sjukdomshistoria gång på gång på gång.
bara för att vi har dåliga informationssystem. Vi frågade också, den här frågan är ställd till läkarna. Och då säger alltså läkarna, vart fjärde läkare säger att vi har så dåliga system att jag har fått ta om prover och göra om saker eller som belastar mig. Och där är vi ju också bland de sämre. Visserligen finns det de som har ännu värre, Nederländerna till exempel, där 50% säger att de har kassasystem. Fråga om journalsystemen, så säger 37% av de svenska läkarna att de suger. Och vi kan se att det är stor skillnad mellan de olika landstingen. Vi har kört den här figuren också mot de 7 stora journalsystemen. Vi kan säga att det finns ingen som helst koppling mellan vilket system man har och hur man tycker att det funkar. Det är helt random. Ja, exakt så. Men jag tror att det beror på att varje landsting gör sin egen installation med väldigt mycket anpassningar. Så även om de heter Cosmic i 2 landsting så är det helt olika system. Liksom. Den här kommer vi titta vidare på, den här frågan. Och vi håller på nu och det ska komma en rapport om det i maj någon gång. Slutet av maj får vi se. Samordning och kontinuitet. Det här kommer ju bli en allt större utmaning. När vi får allt fler som är sjuka, som har flera sjukdomar, som sen ska möta ett system som är allt mer fragmentariserat, då kommer det krävas ökad samordning. Ofta säger man att det borde vara primärvården som gör det. Så när vi frågar läkarna i primärvården, vad har ni för mandat och möjlighet att göra det? Då säger 6 av 10 läkare att de har mandat. Men bara varannan tycker de har kanaler. Och bara 4 av 10 tycker att de har IT-system som stödjer att de faktiskt ska kunna samordna vården. Så det är klart, om de inte har förutsättningar att jobba med att samordna vård, hur ska vi då kunna få en samordnad vård? Peter som sitter här, han har skrivit en rapport om samordnad vård. Samordnad vård och omsorg, så den heter. Som finns på nätet. Mycket intressant, där vi gör lite segmentering av vilka patienter som faktiskt kommer till primärvården och vilka olika typer av behov, och socialtjänsten och vården, vilka olika typer av behov man har. Och just koordinering, så ställer vi frågan till patienterna. Så har du fått en samordning som du tycker att du behöver? Och då är det faktiskt bara 45% av patienter som tycker att de har fått hjälp att samordna sin vård. Och vi kan också se att informationen brister. 6 av 10 läkare säger att de helt enkelt inte har fått information. Så vad händer då? Ja, då får man springa runt och leta helt enkelt. Bortkastad tid totalt. Jesper. Ja. Det är önskemål om att prata lite högre. Man kan också få flytta fram om man har det. Vi har en hel rad ledig. Är det någon som vill göra den förflyttningen nu så går det bra. Nej. Du bara tar till brösttonen. Jaha. Jag får försöka lite till då. Jag trodde någon skulle sätta sig framme. Men här är andra utmaningar som vi ser då. Det är bara en lista av saker. Stora skillnader i resultat mellan landstingen i öppna jämförelser. Hur stora skillnader kan vi ha då då? Bristande kunskapsstyrning kan leda till ännu mer ökade skillnader. Potentialerna i nationella riktlinjer, de används inte. Vi är sämre än andra länder på patientcentrering. Vi kan fortfarande förbättra våra tillgänglighet. Det finns mycket kvar att göra där. Saker som patientlagen säger gäller, den som vi fick för 1,5 år sedan nu. Trots att bestämmelserna funnits i 30 år så har vi inte lyckats implementera dem. Vi har alltså stora utmaningar och stora problem här. Och då blir det intressant att konstatera att de här resultaten som jag har berättat av, de är ju helt enkelt en frukt av det systemet vi har. Vårat hälso- och sjukvårdssystem är perfekt utformat för att leverera exakt de här resultaten. Och då kan vi ställa oss frågan, är vi nöjda med det? Ja, i så fall ska vi inte göra någonting. Då ska vi fortsätta som vi gör idag. Men om vi tycker att det faktiskt inte är helt okej det här, då måste vi förändra det system som skapar de här resultaten. Och resultaten skapas i praktiken, det måste vi alltid komma ihåg. Det är där patienterna och professionerna och närstående möts och gör det som de gör i vardagen. Det är hälso- och sjukvården. Där uppstår resultaten, där uppstår ett bra bemötande, där uppstår kostnader. Det är där vi får leta efter prover som vi har tappat bort. Det är där det räknas. Och då betyder det också att ska vi få nya resultat, då är det den vardagen som måste förändras. Den måste gå till på ett annat sätt imorgon än vad den gjorde igår. Då blir det intressant att ställa sig frågan, hur jobbar ledarskapet, det praktiknära ledarskapet, med att driva verksamhetsutveckling, kvalitetsförbättring, ha med sig patienterna i att utveckla vården? Klinikchefen och vårdcentralscheferna, vad gör de och hur ser de på det här arbetet? Och då har vi gjort en liten studie av det. Den här studien gjordes 2003, 2007 och 2015.
Så nu tänkte jag berätta om 2015 års resultat. Så, vad säger klinikcheferna och vårdcentralscheferna? Jo, de säger så här, vi har goda mandat att förändra vården. 60% tycker det. I hög grad, starkt mandat. Oavsett om du är läkare eller sjuksköterska eller någon annan profession. Det här är bra. Det intressanta blir att ställa frågan, så vad är det de pysslar med då? Och vad är det som är drivkrafterna till förändringsarbetet? Så då ställer vi frågor kring vad är de viktigaste drivkrafterna? Och då säger man så här, medarbetarnas goda idéer, det är viktigt. Det är en huvudsaklig drivkraft. Att vardagen inte funkar optimalt. Personal- och arbetsmiljöproblem och lite problem med tillgängligheten. Så man har drivkrafter som är ganska interna. Personalen och personalproblemen och det som man har i vardagen. Tittar vi på andra drivkrafter, till exempel nationella riktlinjer, förekomst av tillsyn, lägst rankad, det dåliga utfall i nationella kvalitetsregister. Alltså drivkrafter som kommer utifrån den egna organisationen, såsom patienterna eller jämförande data och sånt. Det är inte så viktigt. Eller styrning. Det som man kan se här, det är ju liksom att de externa drivkrafterna och många av de sakerna som staten satsar på, till exempel riktlinjer och kvalitetsregister och sådana saker, det tar sig inte riktigt ända in i kärnan till organisationerna, utan det är andra saker som är viktiga. Jag hade en fundering här någonstans. Ja, jag kommer från socialtjänsten, så jag blir gärna nyfiken på bara var det är samverkansdrivkrafter eller det här fallet mellan stolarna. Finns det ens med? Det kommer en sån, du ska få se. Vi ska beröra det nämligen. Intressant då. Interna drivkrafter, personal och arbetsmiljö liksom, huvudsakligen, snarare än sånt som kommer utifrån. Får jag fråga? Ja. Vet man någonting om drivkrafter i andra sektorer? Man skulle gissa att det ser snarlikt ut. Anders frågar, vet man något om drivkrafter i andra sektorer? Och han chansar på att det ser snarlikt ut. SCB har gjort en undersökning förra året, fast det handlar om innovation. Jag vet inte exakt vad den kommer fram till, men en av sakerna som de pekar på är att hälso- och sjukvården har interna drivkrafter. Men sen relaterar de det nog inte riktigt till andra branscher. Du kanske vet mer, Jonas? Nej, jag tittar framförallt på den här branschen. Ja. Men jag tror att du har rätt, att det ser ganska lika ut. Möjligen kanske kunden har ett starkare drivkraft i andra branscher. Men jag menar, om du kommer ut i produktionen så tänker nog inte de heller på kunden, utan de skruvar sin grej liksom. Men däremot i högre ledningar när man designar sin produkt och så, kan jag tro. Ja. Ja, men jag bara tänkte lägga till, Sverigestudien brukar lyftas upp till exempel av SKL som ett exempel på, det är väl egentligen attityder på arbetsplatser va? Och då så ligger ju alltså kostnadsjakt tror jag ligger etta och kundnöjdhet ligger på plats 43 och sånt där, i Sverige. Och det är lika mellan privat och offentlig sektor och det är väldigt olika mot andra länder. Alltså där ligger det här med kundnöjdhet mycket högre. Så att det är någonting i vår kultur där. Intressant. Jag bara tänkte, det är ju intressant att fundera på var får medarbetarna sina goda idéer från. Vilken väg tar de sig och var kommer de ifrån egentligen? För att uppfattningen är ju ofta att medarbetarna förväntas vara de som bär in kunskap från sina fält medan ledningen inte har det ansvaret. Jag tror inte att det är så i det här fallet, men det finns en sån. Den här bilden är ju ganska provocerande som alla andra bilder som kommer här nu då, för de som jobbar i vården. För naturligtvis har ju de inget annat än patientens bästa framför ögonen. Men jag tror det som händer här det är att man gör sig till tolkningsföreträdare för vad man tror och tycker att patienterna vill ha eller borde vilja ha. Snarare än att hitta angreppssätt att involvera patienterna i hur ska vi designa den här processen eller det här genomförandet. Så att man utgår från sig själv. Det kan vi se. Patientens utökade valmöjligheter, patientlagen, alltså sådana saker som har med patienten att göra. Man har inte riktigt med dem. Det är inte riktigt en drivkraft liksom. Och vi återkommer till det. För när vi frågar om vad de största potentialerna finns i organisationen, alltså vad har ni de största utvecklingspotentialerna? För då kommer vi till det som vi hade en fråga om här. Det ena är administrationen i det patientnära arbetet. Och där har vi ju sett i andra studier hur leder tiden och Göran Stiernstedts utredning och så där, att det är väldigt mycket administration som man upplever tar tid ifrån patienterna. Huruvida det är så, det vet inte jag. För att bara begreppet administration är otroligt luddigt vad det är för någonting. Men notera här, vårdkedjor mellan kommuner och landsting.
det kommer på andra plats. Det är alltså den näst största utvecklingspotentialen som man ser. Det är att faktiskt börja jobba utanför den egna klinikens gränser. Att få ihop förlopp som sträcker sig mellan både säga, kommunen och landstinget. Och det fortsätter här även med de interna organisationens vårdkedjor. Och sen så har vi här på fjärde plats att tillvarata patientens upplevelser i förbättringsarbetet. Så man tycker att det finns stor potential i att ha ett mer utåtriktat, ett större arbete där man tar in kunskap utifrån för att faktiskt förbättra den egna verksamheten. Och där man ser sig själv som en del i ett större förlopp. Vi kan också se att potentialer som är små, det handlar om pengar till exempel, det kommer långt ner. Det tycker man inte att man har en stor potential i att jobba med. Vi kan se att hantering av anmälningar och klagomål kommer nästan sist här vad det gäller utvecklingspotentialer då. Okej, då så ställer vi frågan så här. Vad är det då för något som ni väljer att jobba med? Det är en sak vad ni säger att utvecklingspotentialerna ligger. Men vad är det då ni gör? Jo, helt plötsligt säger man det som vi har på första plats, det är patientsäkerhet. Där lägger man mest tid och kraft. Samtidigt som patientsäkerhet var en sån sak man sa, där har vi inte så stor potential. Ändå är det det man jobbar med. Verksamhetens organisation och struktur. Och sen så de egna vårdkedjorna. Och sen så på fjärde plats medarbetartillfredsställelsen. Så vart tog det här vägen att jobba mellan kommun och landsting? Att få ihop de här bredare perspektiven? Att jobba med den patientnära administrationen? Ingen av de sakerna finns ju med här i det man gör. De kommer väldigt långt ner här. För att illustrera det här då, så har jag gjort den här bilden. Den är ganska rörig, men då kan vi ändå se att om man tittar på det som de tycker är potentialer så är det inte det som de sen väljer att lägga tid på. De kommer väldigt långt ner. Och sen så har vi andra saker som man säger, här finns inte så himla stor potential. Ändå är det de grejerna som kommer upp på listan över vad man faktiskt pysslar med. Så varför gör man inte det som man tycker att man borde göra? Okej, då blir det intressant att ställa frågan. Hur bär ni er åt för att förändra er praktik? Man måste ju ha något angreppssätt, någon sorts metod eller någon typ av sätt att ta sig fram. Man kan inte bara säga, nu ska vi göra på ett nytt sätt och så är det klart. Utan det måste jobbas med det. Och då så pratar man om förbättringar av vårdkedjor, incidensrapporteringssystem, ändring av arbetsuppgifter, utbildningssatsningar och ekonomisk förstärkning. Det är typ så som man försöker jobba. Och det här är ju ganska traditionella angreppssätt liksom. Och då kan man fundera kring, är det så därför att det är de sätten som cheferna känner till? Ni vet, har man en hammare så blir ju allting spikar. Och det där är det man vet och då är det det man gör. Vi kan se andra frågor som man kanske hade velat se komma högre upp på den här. Det är ju liksom kanske lean production eller verksamhetsutveckling utifrån patienttillfredsställelsen eller utveckling av egenvård för patienterna så att de kan ta över mer av vården själva. Sådana frågor hade man kanske egentligen velat att det kom upp på listan, att det är sånt man pysslar med. Men det är inte riktigt. Så ställer vi då frågan, har det blivit något resultat av det här då? Så nu är det chefernas uppfattning. Tycker du att det här har lett till förbättringar? Och då kan vi se vårdkedjor, medarbetartillfredsställelse och patientsäkerhet. Det är de största liksom, framgångarna som man har nått, tycker man. Sen kan vi se andra saker som inte har gått lika bra. Det är till exempel administration i patientnära arbetet. Där man ändå sa att man hade en jättepotential. Genomförande av patientlagen, tillvarata patienternas upplevelser. Införande av vårdprogram. Alla de där kommer väldigt långt ner. Man tycker inte man har skapat några resultat där. Det är faktiskt så att om vi tittar till exempel på den här tillvarata patienters upplevelser. Då är det till och med folk som säger att de har fått negativa resultat. Försämrade resultat av att jobba med det. Och då kan man ju ställa sig frågan, gör de verkligen på rätt sätt då? Hur sjutton kan det bli sämre? Någonting måste vara fel här. Okej, det här är vad de tycker. Så låt oss nu fråga efter data. Vad har ni för något att belägga? Lite hårda data på att det faktiskt har blivit bättre. Och det man säger att man har data kring, det är pengar, tillgänglighet och medarbetarna i huvudsak. Så andra prylar som handlar om patientlagen eller patienternas upplevelse eller administrationen, där har man helt enkelt ingen data. Man har bara massa tyckande. Risken här är ju överhängande att eftersom vi har data på de här områdena så är det där vi kan sätta mål och det är där vi kan styra. Och då får vi en undanträngning för de här kommer ju inte synas ännu mindre då. Så risken är att om vi inte tänker på det här och bygger upp uppföljning kring de frågorna så kommer vi att gräva oss djupare och djupare in i de traditionella spåren. Och sen så har vi då en fråga rent generellt. Hur nöjd är du med det utvecklingsarbete som du driver?
Och jämfört med 2007 så är de, och 2014 så är de ju väldigt nöjda. Så det här som jag har berättat om nu är cheferna väldigt nöjda med att göra. De tycker det är bra. Och då kan vi ställa oss frågan sen, kommer det att räcka för att hantera de utmaningar som vi står inför? Och framförallt, vad är det för något vi behöver göra annorlunda? Det här kommer Fredrik sen att få lösa åt oss. Det ska bli mycket spännande att höra. Så, iakttagelser. Om jag skulle sammanfatta det här, då ska jag säga att cheferna har mandat. Det är interna drivkrafter, fast man ser att potentialerna ligger i ett mycket bredare utåtriktat arbete. Man prioriterar inte de viktigaste potentialerna, man har traditionella angreppssätt, man tycker att man får väldigt bra resultat men har ingen data. Forskarna 2007, de kallar det här för BNV, bekväm narcissistisk verksamhetsutveckling. Okej, det här är ju problemet då som vi står inför. Every manager supposes that he is doing his best. He is, and this is the problem. De här cheferna gör ju precis det här som de gör. De tycker att de är jättebra på det och de är jättenöjda med resultaten. Så varför skulle de vilja göra någonting annorlunda? Nu ska man ju inte vara för hård på dem, för att de sitter fast i ett större system där det här beteendet är fullt ändamålsenligt. Det är precis det här som man ska göra. För det beror ju på vad den högre ledningen frågar efter, vad de har riggat och hur de styr. Och vi kan se redan, det börjar redan så här, hur rekryterar vi folk ens en gång? Ja, de är ju rekryterade för att de är bra på det här. Vad ger vi dem utbildning? Ja, vi ger dem utbildning för att göra just det här. Så vi bygger ett system där vi får precis det här beteendet. Några bredare iakttagelser då, som jag tycker framkommer här i den här studien. Det ena är, det verkar vara en brist på kompetens att driva förbättringsarbete. Det handlar både om att kunna använda fakta, alltså data. Det saknas analyskraft och det saknas data. Vi kan inte bygga ett förbättringsarbete på tyckande. Det måste ju bygga på iakttagelser om resultat. Vi kan se att det saknas fokus och verktyg för att ta med patienterna i utvecklingsarbetet. Man vet inte hur man ska göra det. Och det sista är att det verkar finnas en brist på hur man jobbar lärandestyrt. Hur man faktiskt kan ta sig an förändringar, pröva dem i sin egen miljö, se hur förändringen svarar mot miljön och sen så skruva lite grann i den. Ni vet det gamla PDSA-hjulet eller vad ni nu vill kalla det för. Man verkar sakna kompetens i det. Tittar vi på högre ledningarna så verkar det vara så att de skapar inte förutsättningar för folk att prioritera förbättringsarbetet. Utan man sitter fast i produktionen och vi kan se att man säger nej, vi måste göra produktionen och därför har vi inte tid att driva förbättringsarbetet. Och det här måste högre ledning fixa. Även vad det gäller att jobba över organisationsgränsen. Nu ser man, sa ju den största potentialen är mellan kommun och landsting. Men ska man jobba där, då måste ju ledningen kratta manegen, kanske fixa vissa avtal, skapa kanaler för det arbetet etc. Brister i administration och IT-system, ja det är också en ledningsfråga. Det måste upp där. Den som jobbar ute på en klinik eller vårdcentral kan faktiskt inte själv mäcka med IT-systemen. Det är någon annan som äger dem, men de måste hjälpa till då. Sen kan vi konstatera då, som är följd av de här problemen, är att vi verkar få problem med kunskapsstyrningen. Den är inte, alltså det som vi definierar in där som nationella kvalitetsregister, riktlinjearbete, den typen av saker, öppna jämförelser, lagstiftning, alltså det som är statens mekanismer för styrning, men också i stor del landstingens mekanismer för styrning, verkar inte riktigt funka. Så hur ska vi då skruva i dem så att vi får bättre genomslag för det? Och då tänker jag så här, duns, duns, duns. Kristoffer Robin drar då stackars Nalle Puh ner för trappan och huvudet slår i varje trappsteg. Och Nalle Puh tänker, det måste finnas ett annat sätt. Och det blir en alldeles utmärkt övergång till Fredrik som ska få berätta för oss, vad är nu detta andra sättet? Hur ska vi bära oss åt? Och varför funkar inte så som vi gör? Tack. Ja. Ska jag höja förväntningarna lite till där? Det fixar vi lite snabbt nu. Finns sista stunden Jesper på er hemsida här? Fredrik? Nej, men jag kan skicka dem. Ja, gör det. Okej. Tack för att jag tack för bakgrunden som du gav och de uppdaterade insikterna kring detta. Och jag tror i dialogen här framöver så kan vi nog
gå tillbaka till lite av dem och upptäcka dem utifrån detta. Jag tänker att prata om komplexa processer och komplexa processer och egentligen trycker rätt mycket på att man förbättra och förstå och förklara som två av, jag skulle säga, de viktiga stegen innan man kan ge sig på att förbättra saker. För beroende på hur vi förstår och hur vi förklarar ett sammanhang, om det gäller för oss som en chef för en verksamhet, hur den själv förstår det och sen hur den väljer att förklara det. Hur vi som kliniker eller vad vi nu är för någonting förklarar för våra patienter på olika sätt med skriftlig information eller vad det nu är för någonting. Hur på olika sätt är en grund för att vi ska kunna göra de här förbättringarna. Så jag kommer lägga ganska mycket på just tanken kring att förstå och förklara, för att det är på så sätt som vi verkligen kan förbättra någonting. Ett citat, något år gammalt nu, men i 50 år har organisationsvetenskapen fokuserat på att kontrollera någon form av osäkerhet. Och perspektivet som jag delar med här från komplexa system och komplexitetsvetenskap handlar mycket om att snarare förstå det, hur man kan följa med det här flödet. Vi kan inte kontrollera komplexiteten, där vi kan väl lära oss hantera den på bättre sätt. Och det är ungefär där som jag tror att förståelse och förklaring ligger, för att vi sen kan göra de förbättringar som faktiskt har någon betydelse. Bara kort, vem jag är. Forskat inom detta, jag har rätt mycket inom privata näringslivet också forskat och forskar fortfarande. Men vården har blivit en, ja, från tidigt 20-talet när jag hade en anhörig som var inom cancer. Området som jag då hade ett halvtidsjobb i någon form att koordinera det här systemet. Det klarar oss i 5 år, om jag säger så här. Sen har jag jobbat lite med koncernrådet om framtidens hälsa och sjukvård 2030 inom Region Skåne. Framförallt jobbat med utvecklingscentrum, som det hette en gång i tiden. Att få in ett medarbetare, eller ett brukarperspektiv i detta. Där från början var det ungefär att okay, vi började prata om patienten. Om vi nu pratar 2006-2009 kanske, och sen så från 2009 att vi faktiskt tar med någon typ av patient. Det var lite krav på de utvecklingsprogram vi var med i, att man skulle ta med dem och sen kanske till och med involvera dem, alltså fråga patienter och sen till och med ta med dem i programmen, vilket har nu skett de senaste tiden. Så det var en resa, nästan 10 år, som jag tyckte var kanske självklart 2006 när vi började med detta, men som har tagit 10 år faktiskt få med i vardagen på ett naturligt sätt. Och det är inte alla team som lyckas fortfarande och inte har nyttan med. Och tillbaka till förståelse och för att förklara det här som är centralt. Jag har också en intressant iakttagelse på de, ska vi säga, chefskurser och annat som jag är ute och håller föredrag på och så vidare. Så en inledande fråga jag brukar ställa till dem, det är liksom, vad har de för problem i vardagen? Vad är deras liksom största utmaningar just nu och så vidare? Sen så får de fundera lite. Och sen så beskriver de likt du beskriver här. Ja, hur medarbetarnas tillfredsställelse över tiden inför sommaren nu, och vi ska få ihop det. Liksom deras, det upptar så mycket av dem, och ingen har någonsin nämnt patienten på den här första frågan än så länge. Exempelvis, och det speglar också lite hur vi då förbättrar vår verksamhet och annat. Så det finns kring detta. Jag har 2 definitioner som jag jobbar med. Fortfarande inget bra ord på svenska, men efficiency, som handlar om att göra saker rätt. Och då har man, ja, då man gör aktiviteterna resurseffektivt, ska man genomföra dem och det ska komma rätt, så vidare. Och sen effektivitet, som handlar om att göra rätt saker. Och här kommer det handla om mer om ett ledarskap, verksamhetsperspektiv, kanske att prioritera vad som är de viktiga sakerna för att få sen kunna göra de här sakerna rätt i sin tur. Och en reminder här är att göra något oviktigt väldigt bra gör det inte viktigt. Och den är lätt att skratta kring, den är lätt att fundera kring, men det är också väldigt lätt för organisationer att hamna i detta. Att man blir superduktig på att göra någonting väldigt bra. Men det är ingen som bryr sig i slutändan. Och det brukar vara, som jag säger, den största anledningen till att företag går konkurs. Framförallt de som har funnits med länge. Att de har blivit jätteduktiga på att göra någonting. Men det finns inte en marknad för det, eller det finns inte någon som har att göra det. Så det är någon form av självuppfyllande. Några sammanfattar lite av detta kanske också. Vi har den här ökade specialiseringen, fragmenteringen. Jag var på Mayo-kliniken i förfjol, är det nu, ja, tiden går fort. Så pratar mycket hur deras, hur får de ihop de här specialisterna? De satsar på superspecialister överallt. Men mycket av jobbet de jobbar med var hur man får bara ihop dem att möta patienten på ett helt sätt. Så det finns ju överallt i de här. Diagnostik, problemet, få
fokuseras. Så det är mina goda vänner nu med patientföreträdare och annat som när de är med på olika sammanhang brukar säga, när ni pratar om som DRGs eller som objekt eller som tumörer och något annat, det är inte så trevligt, utan men de blir gärna en typ av diagnos och något annat när de kommer in, till och med när de sitter med i olika sammanhang. Passiv mottagare har vi varit inne på. Den här helheten glöms bort som hela personcentrerad vård på något vis försöker samla. Man tappar gärna bort den. Vi har hand om vårt, någon annan har hand om något annat och så vidare. Upplevt bristande engagemang från högre chef och ledning. Om man pratar med dem som jobbar på golvet, som har patientkontakt, de känner att sina verksamhetschefer inte kanske stödjer dem, och sin tur så stöds inte dem och så vidare. Det här, det är en genomgående bild som finns i det här sammanhanget. Jag hade var med ett program som handlade om kontaktsjuksköterskor för något år sedan, och det var 32 kontaktsjuksköterskor som gick. Hälften av dem rapporterade ungefär halvdags in i det här årsprogrammet, som var då 8 träffar, att en eller två dagar, att de var en belastning för sin verksamhet när de var på väg på de här förbättringsprogrammen att utveckla sig i det. Och det fick de både höra från medarbetare och chefer. Även om de hade blivit signerat att de fick gå det här och sanktionerat från början, så upplevde de det. Att de fick de andra jobba mer och då blev kostnader och så vidare. Mycket intern fokuserad diskussioner och aktiviteter. Och speglar också din. Det du har sett är de grejerna, att man pratar inte mycket hur vi ska få ihop detta. De programmen jag varit involverad under 4 år inom cancervården framförallt, där vi har jobbat framförallt över gränserna, ofta inom specialistvården på något vis, ibland med kommuner utanför det vanliga, men de har inte varit med så ofta, och primärvården har varit med någon gång. Men det har varit mycket goda idéer, vi måste samarbeta här och etablerat vissa samarbeten, kanske mellan kirurgi och onkologi och något annat för någon övergång. Men sen har man följt upp det, efter 2 år senare, så har det ungefär gått tillbaka att nu har vi blivit duktiga på vår del i det. Men kanske inte så mycket, vi har inte träffats, och vissa har sagt att vad har vi jobbat med detta överhuvudtaget i efterhand kring det här. Men det finns några så här. Det systematiska arbetet med att faktiskt ta reda på vad patienter behöver och önskar sig. Det finns mycket systematiskt arbete, uppföljningsarbete, inte minst kring patientsäkerhet i arbetet, och det finns mycket annat vi rapporterar. Jag har ställt frågan också till under kanske upp ett 60-tal seminarier och workshops jag har haft om hur de systematiskt tar in patienternas så att säga behov och upplevelser. Och ingen har rapporterat in ett sätt att de faktiskt systematiskt gör det, utan antingen är det självklart varje gång vi träffar dem så tar vi med oss och vi vet hur vi ska ta vidare i detta, eller att man anser att vissa av de saker man redan mäter är det. Det vill säga tid eller hur många faktiskt överlever och något annat, och det är ett patient. Så då, det finns ju lite i det såklart. Men jag skulle säga att där vi kommer nu, de här utmaningar och tendenserna är något, bygger oss på en förenklande mekanisk logik. Men det läggs mycket pengar, tid och resurser på metoder, modeller och annat sätt som baseras någonstans. Här kommer vi in på förståelsedimensionen. Reduktionism, kontroll, förutsägbarhet, linjär orsak och verkanssamband. Någonstans att man ska kunna bryta ner detaljerna, och sen om man löst detaljen sen så har helheten fixat sig, som är reduktionismens liksom kärna. Kontroll och förutsägbarhet från olika håll i detta. Om man tittar på kollega och forskare från England som tittar på hur engelska sjukvårdssystemet har utvecklats. Så under ett antal år inom vissa regioner så hade man ökat från 100 000 anställda till 130 000 anställda. Och nästan alla de 30 000 som hade anställts var olika kontrollmekanismer som skulle följa upp hur resten av verksamheten och sen följa upp hur i sin tur den ena kontrollmekanismen så vidare fungerar. Så man hade liksom blivit väldigt mycket duktig på detta. Och någonstans präglade hela tiden av uppföljningar och sånt här, och att man ville kunna se hur det ska bli och så vidare. Och sen linjär orsak, verkanssamband. Som både som forskare och man kommer ut ibland så stöter man både inom vården men inte minst i privata näringslivet, så möter man situationer och en verksamhetsansvarig eller vd och inte har haft konsulter inne för något år sedan kanske som har beskrivit någonstans någon förändring som skulle ske, som har tagit en del av verksamheten vidare hur bra en förbättring kan bli och ritat liksom den här 2% av verksamheten, vi kan förbättra med 30%. Om ni gör det på hela verksamheten så bara drar man linje i princip.
och så får man det här. Och de har kommit in som forskare med och kan få reflektera kring detta, att det kanske inte kan bli så här. Och det är ganska fina namn på de här konsultfirmorna som varit involverade också, kan man inte komma ifrån. Maskinmetaforen finns med någonstans. Mätbarheten blir en självklarhet och ofta så att säga kvantitativt mätbara dimensioner också. Att den är självklart. Kan vi inte göra någonting om vi inte kan mäta på det sättet? Individer har inte tid att förbättra eller förnya. Och det har jag också möts av så många gånger i olika sammanhang att ja, vi skulle vilja göra de här förbättringarna, men det finns verkligen ingen tid. Och det är ingen som sanktionerar tid och annat. Utav de programmen som vi har följt upp också var det hur många hade liksom tid att, förutom då den här dagen när man träffades och fick lite input och man skulle sitta och jobba, hur mycket tid man hade avsatt schemalagt på det här, så var det ett team utav 22 nu som har haft så att säga, avsatt tid emellan de här teamen till att faktiskt jobba med detta arbetet. Och det förväntades göras ändå. Någonstans målsättningen här för framtiden, om man ställer sig ja, idag och tittar framåt, så finns det en vision någonstans vi ska hitta kanske så nära optimum som möjligt. Och ett sätt att ta oss dit är att reducera så mycket onödigt på resan som vi ska liksom ta oss. Så jobbet blir snarare det vi inte ska göra för att få en ökad fokusering. Vilket är specialisering och fragmentering på något vis också finns med i detta. Men det är en rätt skön bild. Som när jag själv tillträdde som prefekt och jag är en verksamhetschef i en annan typ av verksamhet. De sitter, så är det rätt lätt att sätta sig i Excel-sammanhangen och börja reducera bort saker och ting. Om vi bara kunde bli av med de här finansiärerna som bara gör det och så kunde vi göra detta, så hade vi löst de mesta av våra problem. Å andra sidan hade vi inte haft så mycket att göra kanske. Vi hade kanske inte blivit så bra resultat och så vidare. Vi har bara tagit in en viss typ av studenter som bara presterar bra och så vidare. Så lätt att hamna där. Det kan man inte komma ifrån. Anledningar då på, som sagt till detta. Dels att det här dominerande synsättet att göra saker rätt är självklart att det behövs. Och patientsäkerhet var uppe här och det finns ett antal områden till där det går inte att säga någonting mer. Det är självklart att det ska göras saker rätt i de här sammanhangen. När vi väl har någonting, det är beprövat, vi vet att det fungerar, så ska man fortsätta göra det. Men det är också enklare. Det är enklare att ge sig på någonting att fortsätta göra någonting rätt i den bemärkelsen att hur vi har gjort det tidigare och något annat, än att ge sig på att tänka något annorlunda. Det är också ofta enklare att kontrollera. Att vi kan följa upp det. Om vi avgränsar oss tillräckligt mycket och sen gör vi den här delen i vår, om det är en del av en förhållskedja och något annat och vi gör den rätt, så kan vi säga att ja, vi har gjort vår rätt, så det kvittar vad som hände innan och sen när vi lämnar så har vi faktiskt gjort det enligt alla lagens bestämmelser och annat i detta, så innan vi skickar den vidare. Mätbarheten i sammanhanget är också givetvis ju mer avgränsat, ju mer fokuserat det är, ju enklare kan man säkert mäta det. Och sen belöningar. Som man fortfarande i vården kan se på vissa områden, men definitivt i andra industri kan se hur inköpschefer som kan pressa priser på material eller vad det är för någonting som kommer in kanske belönas varje år, men sen att det inte fungerar i resten av kedjan. Produktionen går inte att sätta ihop dem och sen kunderna klagar och så vidare. Man ser fortfarande en massa sådana här beteenden som är rätt suboptimala. Populära metoder för detta som är jättebra när de används på rätt ställen och får rätt frågeställningar är ju som sagt Lean och Six Sigma och annat, att man kan verkligen ta bort all avvikelse som är dålig och så vidare. Men man kan också säga att snarare det vi försöker ta bort med den här redundansen, det här onödiga som vi inte kan effektivisera och annat, det är kanske där som i alla fall enligt de här teorierna och det här synsättet som faktiskt allt som är anpassning och lärande ligger i. Det är där vi verkligen kan få tid till det här, där vi kan sitta över kommungränsen med specialistvården och faktiskt resonera kring de här grejerna och lära oss någonting, säga någonting annat. Vi kan få in någonting på ett nytt sätt. Och det är väl lite det skulle säga, komplexitetsperspektiv handlar om. Att om man tittar i den här delen här så kan vi ha ett antal teorier för hur det fungerar. Det kan vara evidensbaserade underlag, det kan vara lean eller vad det är för någonting. Och sen väljer vi några metoder från dem att jobba med för att ta fram något. Och vi får ett antal konsekvenser. Och sen sorterar vi lite här i den här och så kanske vi byter ut lite av de här. Om vi kallar kvalitet på något ett decennium så kallar vi något annat nästa decennium och så vidare. Men vi gör ungefär samma sak. Vi går inte den här utre loopen och det här komplexitetsperspektivet kommer in. Att vi funderar på vilka antaganden har vi till grund för de här. Och det här förståelse och
förklaringsmodellerna kommer in och varför de blir så centrala. Sen är Pan Pip, René Bagits berömda konstverk, surrealist. Så här. Detta är inte en pipa. Håller ni med honom? Någon som inte håller med honom? När folk kommenterade den så är det visst en pipa som han fick i den här, så var hans svar ungefär att försöka stoppa tobak i den. Och det var det han försökte förklara, liksom, den här surrealistiska bilden, att detta är en avbildning av en pipa i detta sammanhang, som inte är en pipa vi kan förhålla oss till detta. Och andra klassiska sådana här som jag stöter på ofta när jag frågar om processer eller frågar om hur de bedriver en ledning och sånt, är att detta är ingen process. Det är ett sätt att avbilda en process. Det är något helt annat. Men ofta när jag ber team inom vård och annat beskriva processen så ritar man gärna i någon typ av de här grejerna. Och till slut så när man börjar diskutera så är det rätt tydligt att när man försöker ge mig svaren så som jag antagligen vill ha dem och som de kanske blir frågade från både myndigheter och från chefer och annat, är att man vill ha det på ett hyfsat strukturerat förenklat sätt. Men i verkligheten är något annat. Och det är samma ledningssystemet som på något vis man ska ha. Och om detta, jag sa detta är inte ett ledningssystem. Detta är en symbol för en skrift som kanske innehåller hur vi ska hantera kris eller hur vi ska hantera brandövningar. Vad nu är för någonting vi har i våra ledningssystem och hur väl de gjort detta. Så jag kommer in lite förståelse och förklaringsperspektiv. Om detta är förklaringsmodeller för någonting så kan vi inte förvänta oss heller. Vi kan få så mycket förbättringar på det. Vi kan rita förtydliga en sån här eller rita en underprocess och vad det är för någonting. Men vi stannar också där. Komplexitetsteorins uppkomst bygger ju på lite det här tänket i form av att vi någonstans 70-80 börjar in på 90-talet så börjar ett antal, flera av de här Nobelpristagare att fundera inom fysik eller kemi, biologi, vad det är för någonting, om begränsningar i deras utveckling. De har liksom nått fram till någonstans, vi kan förklara de här sakerna, vi kan förbättra detta, vi kan ta fram detta. Men vi måste fundera på våra antaganden. Det var här liksom grunden kom. Och vad de var överens om att det här reduktionistiska dominerande perspektivet som hade speglat så mycket det naturvetenskapliga, men även de social social science dimensionerna stötte dem på motstånd. Det kunde inte förklara till det. Så man måste gå tillbaka och fundera på att vi måste kunna hitta nya sätt att hantera detta. Och det var här man då stötte på. Kom tillsammans och började diskutera de här grejerna. Och det var där de här till exempel komplexa adaptiva system eller tänkandet eller andra nya teorier kommit. Som nu vi kan se i många andra områden som har exploderat ganska mycket den senaste tiden. Så att bryta den här i delarna och försöka lösa allting där är en del av analysen, är en viktig del. Syntesen är ungefär där man sätter ihop eller där man skapar någonting nytt. Så vi kanske ska ha en vidareutveckling av vårdanalys till vårdsyntes också i förlängning. Ett tidigt verk, så här 1956, publicerar Kent Boulding den här som handlar om nivåer av komplexitet. Och har lagt till vilka antaganden som man då har till grund för de här. Och han beskriver då 9 nivåer som är då statiska strukturer som vi då som definierar som icke-rörliga delar om vi säger så här. Fysiska strukturer på olika sätt. En sten och något annat. Så bryter man ner dem givetvis så hittar man också att de är väldigt rörliga i sin på atomnivå och annat såklart. Sen har då simpla dynamiska system. Och sen då de här cybernetiska eller kontrollmekanismerna som vi nu jobbar med. Och vilka antaganden man har kring de här. Och här är det ju väldigt mycket. Där fungerar Newtons teorier väldigt bra. Om man säger på mycket av de här. Framförallt de här. När feedbackloparna börjar kopplas samman i de här systemen. Som vi har mycket i våra reglersystem. För hur stor värme till exempel och annat. Då fungerar det inte lika bra. Men det kan ju förklaras fortfarande rätt så mycket. Även organisation. Väldigt på ett sånt sätt. Sen började det bli lite sånt här och här tycker jag ur det vetenskapliga perspektivet är fortfarande den mest intressanta, en av de mest intressanta frågorna som vi inte har besvarat är liksom när det blir någonting liv. Beståndsdelarna är de samma men de övergår i någonting som då definieras som liv. Och sen har han då definierat dem de här 4, 5, 6, 7, 8. Där vi kommer upp till människan och sen den sociala organisationen. Och sen har man även en nionde som handlar om
om ja, kanske Gud eller troende eller något annat som man inte kan riktigt förstå, men de har med i de här hans definition. Och tittar man på antagligen här så får man in subjektivitet, det är unorder, det är inte disorder, det är inte order, utan det är någonting som kanske är mixen av båda delar, och det är också något centralt inom komplexitet. Det handlar inte om jämvikt, utan det handlar om att kanske hitta jämviktstillstånd, men de är väldigt temporära och sen kanske de övergår, och kanske en dimension är väldigt, väldigt stabil med något annat rör sig. Och i alla våra olika identiteter som människor så kanske i en viss situation som läkare så kanske man är superstabil, detta är exakt vad man vet, men kanske någon annan identitet man har just där som chef eller som förälder eller vad det är för någonting som man inte. Så man lever hela tiden i de här. Begränsad rationalitet. I de tidigare så har man någon form av rationalitet involverat här, och här är den väldigt begränsad. Den är utifrån den mängden förståelse, kunskap och annat som man kan ta till sig från den här situationen, och därmed blir den per definition begränsad. Och sen fortsätter det med lite annat. Jag kommer tillbaka, men den här dimensionen med cybernetiska eller kontrollsystem är mycket vi ser fortfarande inom hur man styr verksamheter på olika sätt. Och man tar rätt mycket förenklade uttryck när man ska åstadkomma någon typ av förändring. Bara exempel om Lean, man skulle kunna använda detta. Om man då tittar på vad man ser då detta. Jo, man tittar, om man granskar exempelvis mötesprotokoll eller rapporter som skrivs och något annat, så kan man rätt snabbt se vad är de dominerande paradigmen, vilken typ av värdeord används till exempel, för det speglar rätt mycket det här. Och har man saker som handlar mycket om kostnadseffektivitet, produktivitet, det ska vara hög kvalitet, det är kvantitativt mätbara, kommer in på olika sätt, flödefokuserat, så kan man säga att du har antagligen den här, i alla fall det som skriver det, sen om det speglar diskussioner eller inte, det kan man ju aldrig riktigt veta. Men då har man en antagligen grund som kanske går åt en väldigt så att säga, produktivitetsorienterad sätt att jobba. Och gör man sig på att jobba med en helt annan metod, med det här sättet, till exempel att ta in patienten på ett naturligt sätt och något annat för ett brukarperspektiv, så det är inte så centralt, det kommer inte upp, för man förstår och förklara sin situation utifrån de här termerna. Om man inte har en tjänsteverksamhet så kan man ha lite andra begrepp som kommer in, som förtroendegivande, att man ska vara tillgänglig, att ett omhändertagande beroende, självkritiskt lärande, ja, kunskap på den andra och lärande med på den, att det kanske inte vi vet allt, utan varje situation har sitt lärande och så vidare. Och ser man detta i en verksamhet, hur dialogen fungerar, går, hur man beskriver den, förklarar den, som också ett annat sätt att faktiskt kunna angripa. Så den antagande grunden som man då står som individ, chef, på något vis ligger till grund för någonting, var man befinner sig. Och sen så kan man då ha sitt objekt som kanske patienten eller det är sin verksamhet eller vad det är för någonting. Man kan förklara det med teorier och metoder på olika sätt, och sen får det vissa konsekvenser. Och sen så ofta den här översta loopen som då man roterar i. Så man kanske förändrar någonting här, vi testar en annan metod eller något annat, och så får vi någon annan typ av konsekvens. Men kanske inte riktigt antagen grunden. Min resa med att ta med patienter till exempel i förbättringsarbete har varit en typisk sån här, att det kanske diskuterats mycket, men det har aldrig blivit någon riktig verkstad. För antagen grunden var att vi inte behövde det. Man behövde inte, för man visste ju vad patienten ville ha. Det var bara att vi skulle få ihop lite av vårt eget. Och det kan vi fortsätta göra. Vi kommer aldrig kanske få ihop det. Och det kommer inte vara vad patienten vill ha i så fall. Bridging the Gap, en artikel från några år sedan nu, som tittar på det här, evidensbaserad medicin versus då patientcentrerad medicin, och vilka dimensioner av kontroll på den ena, av vilket innehåll man har. Och här kommer tillbaka till beskrivningen av en klassificerad tumör eller något annat i dess beskrivning, eller vilken effekt det här situationen har, sjukdomstillståndet har på individen som kan ha. Och sen kontroll, vem som har kontroll, är det läkaren som har kontroll eller är det patienten? Vi har utvecklat ett rollspel som vi spelar just nu inom vården, där man får spela lite olika roller. Det handlar om egentligen vilken vårdsituation som helst, men man får patient, närstående, och det är både en som make och maka, men som barn också i detta spel. Vi har med läkare av olika typer, och med sjuksköterskor av olika typer. Och det är intressant att se, beroende på vilken roll, och det har vi sett i alla de här spelen vi sett innan, beroende på vilken roll man får så tar man också en viss bild utav det. Så alla som har spelat läkare har haft svar på alla frågor.
Även om det är uppenbart i instruktioner att man inte kan ge ett svar, så ger de svar på allting, för den bilden finns där. Så man har ett antagande grund av kring, bland annat på detta. Så kontrolldimensionen och evidensbaserat blev mycket att om man då gör en verksamhetsdesign utifrån detta på den grunden bara, om vi säger så här, eller man gör en verksamhetsdesign utifrån patientcentrerad patientupplevelse och hur man tar till sig detta, så får man också olika design utav hur verksamheten fungerar, hur diskussionen går, vad man prioriterar på sina möten och vad det är för någonting. Sjukvården kan beskrivas och illustreras så här. Vi har någon typ av representant för som individ, och man pratar ofta att det individuella mötet som är det viktiga, och det kan vi inte komma ifrån. Där händer det, där uppstår det både input och output, det är då resultaten produceras mycket, och sen är det hur förberedelsearbetet kan gå till. Ett team kan vi också säga som en förklaring av, ja, det är ett antal av de här vårdrepresentanterna representerade. Och sen kan vi då beskriva processen som då ingår som lite olika steg i det här. Och sen kan vi då se funktioner som silos ritar det här, att vi har olika funktioner och separerar det här givetvis. Så här. Och sen har vi då systemet som kan illustreras på sjukhuset eller förvaltningen, vad vi nu definierar det beroende på var vi befinner oss. Och detta är en beskrivning, och detta är vårt sätt att förstå och förklara vården. Så givetvis får vi, när vi förbättrar eller distanser något, får vi någonting. Om vi tar den här bilden och försöker förklara och förstå vården, så får vi antagligen ett annat sätt att diskutera. Det vill säga att det är bara mer människor för varje nivå vi går upp. En process är ju inte de här pilarna, utan processen är ju det som skapas i hela tiden i det vardagliga arbetet mellan ett antal steg eller vad man säger, utförande aktörer som gör lite olika grejer i förhållande till varandra. Liksom hela området, om det man har sagt, de har stora potentialer, det handlar mycket om hur man kopplar samman de här kanske, men också hur hela funktionen fungerar som en enhet. Och sen är ju systemet som sagt, det är ändå bara ännu fler individer. Det är ju som sagt, den är jobbig att förhålla sig till, så därför väljer vi förenkla. En central del inom komplexitetsteori, som är förklaring till att vi får de systemen som vi har, och de är så optimerade utifrån det vi har gjort och så vidare. För de är så bra de kan bli utifrån den förutsättning vi har. Och förklaringen bakom detta definieras som inom komplexitet som självorganisation. Det är genom självorganisation som detta har uppstått. Och en av forskaren, kända forskarna, säger så här, att hålla en organisation igång så att säga, kan inte vara skapat av någon typ av central management, att man kommer och säger hur det ska gå till, utan det sker i någon form av, detta är en input av många, och sen så sker det genom hur man faktiskt agerar. Och grundtänket här är att vi har olika individer i detta fallet som har lite olika artefakter och använder på olika sätt, om det är avancerade röntgen eller vad det är för någonting. De har lite policies, regler, rutiner, de har sina mentala modeller och annat i det här, och sen har de också sina begränsningar såklart, och de har tid, det är inte av dem såklart, och vad det nu finns för annat som man har med i kunskap och annat. Och deras interaktion på något vis skapar uppkommande mönsterresultat, och detta är egentligen processen. Processen är det uppkommande mönsterresultat, hur bra en process är hur vilket uppkommande mönster det blir från den här processen. Kan bli bra och kan skapa, så att säga, sänka kostnader och öka pengar, vad det är för någonting, men behöver inte vara det. Och det är väl någonting att ta fasta på i när man pratar om det här, att tidigare managementlitteraturen som hoppar på komplexitetsperspektiv och tänket som finns bakom var väldigt mycket, och nu ska vi bara själv organisera allt och så löser sig allting. Men det är en förklaringsmodell för hur saker och ting fungerar, men det säger ingenting att detta exemplet här där det som skapas blir väldigt dåligt. Vi kan säga finanskris och annat, det är väl typiskt ett sånt resultat utav rätt så en antagande grund om hur det är att hantera andras finanser och hur man kan göra det i förhållande till sin egen roll som makthavare och något annat, skapar en viss effekt på samhället som inte var så bra, inte för de individerna som hade investerat sina pengar och så vidare i det hela. Men det kan också leda till så här, och det är det det gör ganska ofta. Att det är den mixen av det som faktiskt skapar fantastiska resultat. Och det här kollektivet blir intressant, hur man får verksamheter att fungera tillsammans på olika sätt. Och då tänkte jag, jag tar den här, hur det då går till. Och det speglar lite av vad man får resultaten man faktiskt gör.
som din analys här eller du presterar innan. Om man tar den här verksamheten på något vis, de interagerar på olika och skapar då lite olika typer av resultat. De här översätts då i någon form av beskrivningsmodeller, förenklingsmodeller där man delar in det i sina delar. Man kan bryta upp den här delen och förklara den på olika sätt. Och det är så perspektivet då, verksamhetschefsperspektivet eller verksamhetsperspektivet kommer in. Kanske ser detta, kanske inte ser denna. De kan inte ha varit ute och varit verksamma med patienter på länge, utan de har en bild av den förenklade bilden. Inte, när det är större saker som skulle ske så brukar man också be en konsult beskriva denna bilden så att säga. Så man kan ta den vidare. Och det kan göras på mer eller mindre bra sätt om jag säger så. Men även internt blir det. Så man tar denna och sen är det denna som ligger till grunden snarare för besluten. Så vi har sagt att ja, alla de här verksamheterna är viktiga. Vi har identifierat den här reduktionistiskt. Bryter vi ner och vi hittat vad problemet är. Och så har vi sett att det är den här som vi ska förändra på någonting. Det är ju hur mottagningen går till eller vad det är för någonting vi har i sånt här. Och sen går man då ner och sen kanske i sin ledningsgrupp så flyttar man runt lite folk och vad det är för någonting. Men i alla fall så skapar man lite nya policies, nya regler och rutiner. Man har fortfarande sina mentala modeller och sina begränsningar, men man får någonting nytt att förhålla sig till. Citat från, nu tappar referenserna, Ian McDaniel och de tittar på. Managers in healthcare organizations feel a strong need to dominate, control, arrange programs and organize this race until it is tamed. Igen, ta bort osäkerhet så mycket som möjligt är lite av situationen. Rules and order, guidelines and prescriptions are constructed and maintained. Så man kan hålla i den här tillbaka. Och effekten blir någon form av murbyggande mot den verkligheten. Även om det är uppenbart så blir någon form av att hålla sig till reglerna så blir den här till slut verkligheten. Hur man faktiskt ska göra. Och det är där också man förlorar kanske hur man förhåller sig till patienter och något annat i det här. Om man bygger murar. Intressant jag har sett i min forskning bland annat är att hur det här perspektivet kommer in och när man sen träffar den här verksamheten som då tycker att det är för mycket kontroll och styrning och annat och skulle vilja ha någonting annat och har följt några sådana verksamheter som har fått, ska vi säga, andra chefer på plats som har då varit kanske mer definierade som entreprenöriella och väl gör något annat så har de varit väldigt mycket kritiska mot den här typen. De har liksom velat ha sin gamla chef tillbaka som i alla fall gav tydliga instruktioner som förenklade till dem som gav dem roller. Även om de inte trivdes i den situationen heller. Och det är en omställning som jag tror är en av de stora utmaningarna för vården framöver. Att hur ställer man om den här dimensionen? Så den självorganiserade sjukvården där alla bygger murar på något vis. Att man på något vis vi kan kontrollera det vi har, vi förenklar de här modellerna. Har någon typ av ledarskap som är rolldefinierande. Varje ska ha en tydlig roll i de här delarna och det ger sin tur en ganska stram struktur för vem som, hur man kan förändra saker och ting annat i detta. Det driver ett förenklande. Det ska vara tydligt för varje komponent att de ska kunna göra exakt sin del och sen så vidare. Beslutsfattande och helst gärna centrala beslut. Jag är fascinerad när jag jobbar med Region Skåne framförallt där hur ganska små grejer behöver 5 nivåer uppåt och vända liksom innan det ska kunna ske någonting. Och det tar kanske 3 veckor att få komma till skott med någonting. Men så här, bara på grund av att det ska fattas ett beslut av en väldigt kritisk resurs som inte har så mycket tid och kanske måste fatta jättemånga så här beslut. Kunskap och kunnande är med och sen så kontrollerande. Så här. Och medarbetarskapet blir ju då också det här. De driver förenklande, de kräver förenklande. Som medarbetarna, om de sen får en komplex uppgift så är det dåligt lanserat. Då kan man ta emot på något vis, utan då kräver man det andra. Beslutskrävande också. Har vi fattat beslut på detta? Eller ska vi förändra den här och så vidare? Man verkligen jagar det här. Och här får vi den här en loop som är den självorganisationen. Och den blir väldigt stark. Och det har vi tillbaka kultur som du nämnde inledningsvis. Hur den faktiskt skapas och gror i detta. Brukar jag också ställa den ut, jag ska förklara den som hur det kan se ut. Det är en arbetsvecka eller arbetsmånad eller hur man definierar det som då kan bestå av dagliga arbetsuppgifter, förbättringsarbete och förnyelse och innovationsarbete. Jag har definierat förbättringsarbete som att kan förbättra det vi redan gör, förnyelsearbete tänker att vi skulle faktiskt kunna göra något nytt och annorlunda. En modell 33% till varje ungefär, en annan med 50% och sen resten detta och en tredje. Men kanske 90%
dagliga arbete och lite detta. De, när jag är ute och igen på snart 60-tal seminarier och annat jag varit på, så har, när jag använt denna, har jag fått svaret att det finns en fjärde som är bara dagliga arbetsuppgifter. Så man var därför tillställd, inte från alla, men den är nästan genomgående på något vis. Och här kommer det individuella perspektivet, hur varje individ arbetar på detta. Jag kommer tillbaka till lite senare, om det sätter ihop en organisation där alla jobbar så här eller som det andra, eller där man har hittat en mix hur man faktiskt som kollektiv kan göra någonting. Ja. Det har gått en timme. Ska vi bara ställa oss på plats? Ja. Ni vet, sitta i den nya röka. Då står varje halvtimme. Ja. Ja. Okej. Okay. Står det då? Nej, om du står. Det är också då. Ja, ja. Man får göra på. Jag får ett visionstecken på just det. Jag blir på mig en gång lite då att jag har stilla nu. Jag får blå på mig lite då när jag har varit för stilla. Ja, precis. Sitter och kör bil liksom bara. Ja, jag ska gå ut nu. Vi kör en liten stund till, och så tar vi lite mer. Ja, det får vi höra nu. Det kommer att bli. Men verkligen. Då kör vi igen. Okej. Är det någon som har någon fråga så här, någon ni fick lite nytillskott av oss och aktiviteter på? En fråga, kommentar. Jag tänkte hoppa rakt från målen till något annat just nu. Så det kan komma. Ja. Ja, alltså, det är ju en slående beskrivning du har, Erik, men det är klart att så svart eller vitt är det kanske ändå inte. Därför att just i det här sista exemplet så kännetecknas väl vården av att man i varje möte med en patient värderar sin egen kunskap. Ja. Och då blir ju kanske inte förbättringsarbetet och förnyelse och innovationen rättvis beskriven med den bild du har. Här med att få en fråga lite hur mycket de medvetet gör så här, och få någonting in det. Men det är sant. Man får vara lite försiktig. Det kan man säga. Vissa av dem här försöker jag nog skapa lite dialog kring de här sakerna. Ja, absolut. Jag förstår det. Men det kan vara värt ändå att tänka på att många har ett oerhört professionellt synsätt på sitt egen lärande för sin egen utveckling. Yep. Jag hoppar till Myra och dess släktingar av olika slag, termiter och annat. Och begreppet kollektiv intelligens som är någon typ av där man kan se självorganisations applicerat och hur det verkligen kan fungera och vad det kan skapa. Skulle man definiera den här som intelligent? Nej, individuellt skulle, tror jag inte man skulle säga att inte någon av dem, så att säga, hur många intelligenser vi nu har, så har ni ju inte så många poäng på någon av dem. Men den här byggnaden, en termitstack i detta fall, som har ett ventilationssystem som när på utsidan kanske förändras 70 grader, så på insidan så kanske på flera ställen i den här så kanske det förändras 1-2 grader. Ett helt uppbyggt system för att göra detta. Så man har byggt lite hus enligt de principerna på lite olika ställen. Men det har varit en väldigt svår nöt att knäcka hur man faktiskt får till detta och hur man får detta fungera ingenjörsmässigt under många år. Så självorganisationen mellan de här gör att de kan skapa sådana här, och det finns mycket annat som de gör. Men gör som de faktiskt gör, och det sker någonstans i den här kollektiva intelligensen. Så intelligensen för en av de här är inte så stor, men om man sätter ihop en stor mängd av dem så kan man säga att de som helhet är någon typ av väldigt intelligenta. Det man vet från
vad ska jag säga, den här typen av samhällen också, att de vet också att de har en begränsning hur stora de kan bli. Det finns det mänskliga, det är bara människor som slår ihop organisationer, om man säger så här. De andra bygger på att man bygger upp dem och sen så delar man dem snarare för när man blir för stora. Man försöker inte få nå de här stordriftsfördelarna för att man får inte riktigt hem dem, det vet de här systemen om, om man säger så här. Och någon form av det här kollektiv intelligensen som jag ser för min verksamhet och annat är fantastiskt om man har så jätteintelligenta människor som tillsammans kan skapa den här nivån. Och det kan inte alltid lyckas, utan det kanske, jag brukar kalla det kollektiv ignorans på något vis, att bara om någon annan har kommit fram till någonting så ska jag definitivt inte göra på det sättet i alla fall, för det är inte något som man kan själv sätta sitt namn på eller något annat. Och gör vi någon variant på det annat så vidare, så att vi kanske ofta kan vi få en annan variant som är att vi kanske är här uppe som individer, men som helhet så blir till och med dummare. Och det tycker jag är en jätteutmaning som man skulle kunna ge sig an om man har förstått och kunnat förklara hur det här faktiskt fungerar. De är både effektiva och effektiva. Efficient och effektiv. Ett illustrativt exempel i sammanhanget är om det är myrstackor, om det är någon typ av matkälla. Och de placeras inför en utmaning, ett hinder i detta fallet. Det kan man göra hemma och testa hur de löser detta. Så har de snabba anpassade sätt att faktiskt hantera den här typen av utmaningar. Och det de börjar göra är att de försöker angripa det här. Ta sig igenom, över och runt eller vad det är för någonting. Och det de gör är att de hittar en optimal lösning ganska snabbt. För när de ger sig iväg på den här och den som hittar den, de tar sig tillbaka sen så släpper de ut feromer, doftämnen, som gör att den kortaste sträckan i detta fall kommer att vinna, för där kommer man lukta mest. Det säger de kommer att överge detta hållet ganska snabbt för att den här sträckan kommer är den mer optimala för att lösa det problemet de står inför. Så det är lite grundläggande grejer, de gör sig rakt på det och sen har de ett system, ett sätt att jobba med detta som faktiskt gäller det här. Och detta används rätt mycket i internet routing och annat, de här tillämpningarna i optimering, algoritmoptimering. Det här är en gammal SQL-bild om framtiden från 2005. Om framtidens hälso- och sjukvård 2030. Liksom då. Där man har någon form av bild av hur framtiden ska se ut. Där vi har finansieringsutrymmet till den här nivån och detta är behovet på något vis. Och den ställdes, har sjukvården ställts inför. Så motsvarande sätt här, sjukvården möter patienten och sen så ses man inför någon typ av utmaning. Och igen, där ser man så här liksom att ja, då kanske man får den här, ja, då springer de flesta kanske tillbaka till vården och väntar så att man ska lösa det här. Väntar på den här policyn eller beslutet som ska fattas på rätt nivå och så vidare. Och sen landar det kanske någon utav tillbaka till den här modellen att ja, då får man den här nya processen. Och sen är det rätt stort frågetecken om man faktiskt ska jobba med den här processen överhuvudtaget. När vi införde vårdflöden, stannar sig vårdflöden, nej, det är jag nu inne i. Vad heter det? 1-7-30-90 vårdgarantin i sammanhanget. Så när jag träffade dem som satt och jobbade med vårdgarantin och bokade i och bokningar och så vidare och följde upp med dem, så hade de ju blivit förklarade att det var så bra som de skulle göra, så att de skulle placera allting från 90 och liksom bakåt. Så även om det fanns mycket utrymme de skulle kunna göra det. Så att placera så långt fram som möjligt, för det fick man liksom poäng för. De hade inte förståelse för hur detta hängde ihop med helheten. Det var många fler, och jag har följt upp i många andra sammanhang, som liksom har landat i det här. Så det man får istället är någon typ av verkligen inte optimal lösning eller näroptimal lösning, utan man får kanske ändå mer förvirrat system om man har det. Så tillbaka till den här, sätta in dem i sitt sammanhang. Om man skulle säga två olika sätt att jobba och den här modellen där det mesta av tiden gick ut i någon form av dagliga arbetsuppgifter. Om att ansatsen i detta fallet att vi ska göra saker och ting bättre. De saker vi gör lite bättre. Så kan man ju säga att ja, det är någon gradvis förändring i detta. Och man får ofta ganska tillbaka ganska mycket. Och jag brukar säga många metoder i detta sammanhang att det ger snabb återkoppling. Man kan förbättra. Så man kommer förbättra sig gradvis hela tiden. Genom att förbättra en liten rutin eller vad det är för någonting. Och det är centralt och viktigt i de samma. Det man inte ser så ofta är kanske den här typen av om man då hade använt den här kollektiva intelligensen på bästa möjliga sätt att lansera en förändring eller skapa förändring, ta in underlagen, förstå allting och så vidare. Så brukar man få en resultat tillbaka igång. Det vill säga att den här investeringen kostar någonting.
och då givetvis försiktig med det, men effekten utav det, vilka resultat det kan få är ju betydligt större och vilken utmaning man skulle kunna få. Jag har träffat många chefer inom vården som har varit liksom inne på att de har hamnat i detta rätt ofta, att vi gör lite bättre och det blir lite bättre, men vi sitter egentligen med samma problematik i, till vardags igen och det här. Och hur får man till det här? Och våga misslyckas i detta, det vill säga att inleda med att det blir sämre. Det är inte många som vågar rapportera om det så här. För det är inte riktigt vad man får feedback på eller vad kontrollsystemen egentligen är riggade för annat. För att man sen ska kunna få den här typen av resultat. Och vilken potential det finns här igen i det kollektiva intelligenta strukturen där finns att man faktiskt skulle ge sig på det. Och använda någonting som finns med i detta. De här är Luxforce sammanställda resultat för lyckad personcentrerad vård, 9 stycken. Jag har använt dem lite i utvärderingssammanhang och landat på några som är centrala för den här diskussionen. Starkt engagemang och stöd från ledningen är inte de centrala som man säger. Det har jag sett att den är kanske den som brister mest i de här. Jag sitter nu med som expertgruppen för införandet av standardiserad vårdförlopp i cancervården. Och det är fortfarande en av de centrala som alla landsting rapporterar in just nu att man inte riktigt får till det på grund av att man inte har det stöd man har. Patienter och deras familjer är engagerade, närstående barn i familjen, de har satt upp det så här. Också någonting som är att verkligen engagera de här, att fråga dem i efterhand hur det varit. Patientorganisationer som jag träffar beskriver fortfarande ganska mycket remissförfarandet, att man får ett utskick att nu har vi gjort en liten förbättring, vad tycker ni om den? Snarare att man är med i faktiskt designen vad man ska ge sig på för problem. Man blir med den här och närstående och patienter är fortfarande inte så involverade. Och sen resurser, ständiga förbättringar i detta fallet deras. Igen, de teamen som har jobbat med att man får de resurserna som är verkligen minimala, det säger det, när man är kanske iväg en dag. Och då får man ändå gå iväg i pausen kanske och kolla mejlen och fixa någonting och vad det är för någonting. Att det inte ges liksom det som behövs för att det ska kunna bli något lyckat är också en supercentral. Om man ska etablera ett samarbete med någonting så måste man också investera någonting. Syns inte väldigt ofta heller och då ser vi i olika sammanhang. Så någonstans av självorganisation för framtiden då utifrån den komplexitets- och självorganisationsprinciperna här är någon form av att medarbetarskap, ledarskap, och jag har tagit de dimensionerna som jag har sett dem som centrala, att det handlar mycket om ett arenaskapande där medarbetares relationsbyggnad med andra, om sen det är över de så att säga, organisatoriska gränser internt eller det är till nästa delar inom andra verksamheter, primärvård eller kommuner och landsting eller vad det som kom upp, att det är en väldigt central del utav. Jag intervjuade en känd entreprenör, Christopher Reus, för något år sedan och han hade någon sån här definition på att en människas värde är summan av dess kontakter. Så individen i sig var ingenting utan det nätverket som den kunde som på ett vis. Och när jag var på Mayo-kliniken var det supercentralt att det handlar inte så mycket kanske om att ha specialisten just detta fullt ut, utan faktiskt att den specialisten var känd av de andra som skulle kunna komma till nytta till den patienten man hade framför sig och att man satte ihop de här relationerna. Det kräver också lite lösa kopplingar mellan de här, inte så strikt definierat i sina roller som kanske är i strama strukturer som det är just nu. Istället för förenklandet så snarare en komplicerande. Att man tas med i den komplicerande processen. Definitivt när man ska definiera vilka problem man ska angripa. Sen när det kommer till lösningar så tror jag lösningar ofta kan vara enklare att införa. Om man har förstått och har en förklaring för hur vad det är man ska ge sig på och så vidare. Meningsskapande beslut i all ära är en sådan viktig del. Meningsskapande är ju kanske det mest centrala. Studier har gjorts på ledningsgrupper, en amerikansk studie gjorts på ledningsgrupper och då intervjuar man efter ledningsgruppsmöten vad som hade beslutats på möten och vad det betydde och så vidare.
Och alla var inte överens om vad man hade beslutat, var en av insikt, men definitivt var man väldigt skilda på vilken betydelse detta hade. Vad hade betydelsen? Och det blev väldigt mycket utifrån vad man egentligen gick in med, snarare av det man hade, i alla fall vad som var närskrivet i slutet. Så att skapa en mening där alla är med i detta är en investering som är väl värd, tillbaka till bokningspersonerna som skulle boka in inom 90 dagar och så vidare. Hade de haft en förståelse för helheten de kunde kunna göra på ett helt annat sätt. Kunskap i alla ära, det ska vi bygga på. Evidensen ska vara grunden och läraren måste vara en central del i det. Och det innovativa medarbetarskapet och det improviserade ledarskapet, de kommer tillbaka till det. Och från ledarskapet då, som sagt, befrämja relationsbyggande. Att se till att man faktiskt sitter över de här gränserna. Att det finns möjlighet att träffas som det är nu. Man har identifierat det som största potential. Och då måste man ju se till att det sker också. Annars blir det ju inte någonting. Se till de här lösa kopplingarna. Komplicerande. Om man får upp på det. Meningsskapande. Att man jobbar väldigt mycket med meningsskapande. Som verksamhetschef eller divisionschef eller vad det är för någonting. Varför man gör saker och ting. Att man uppmuntrar det här lärandet och sen ett improviserande. Och det är, här kommer tillbaka till antagandegrunden. Om detta är antagandegrunden så kommer antagligen ge oss an problematiken och förstå saker och ting på ett annat sätt än om vi gör oss an den, som det andra mönstret med förenklingar och kunskap och annat som jag presenterade tidigare. Så detta är lite av lösningen. Jag tror att någonstans jobbar med antagandegrunden är det. Tack. Då kan vi ta frågor och diskussion tillsammans. Anders. Vi tar upp gästbåsar alltså. Ja, klockan är 11:30 nu. Jag funderar, ska vi ta lite Jo, jag funderar på hur utvecklingen i samhället är. Min observation är att jag snarare ser en ökad reduktionist, fler beslut, ökad specialisering och så vidare. Vilket är ju precis som jag beskrivit bra i många fall, men våra problem är ju i ökande grad komplexa. Finns det något hopp i samhällsutvecklingen? Så jag tycker att saker löses med ännu större kontrakt, ännu mer detaljerade regelverk som vi var inne på och så vidare. Eller finns det någon vändning där? Vad är noteringen på lite högre nivå? Förståelsen i Skånes region? Jag tror jakten efter förståelsen är för det här. Att man ser den här utmaningen. Men som du var inne, du nämnde lite av teknikens dimension i detta, digitaliseringens dimension i detta. Flera av de sakerna möjliggör en hel, att kan hänga samman bättre om jag säger så. Att det kan dela enklare sammankopplingar. Att man kan få en helhet enklare, att man måste beställa faxuppgifter från någon annan verksamhet, om det är nu skolsjukvården eller vad det nu är för någonting. Som man fortfarande kan faxa in på vissa verksamheter. Och så man kan få en helt annan. Sen sättet igen, som Jesper sa här om att processerna måste också förändras hur vi faktiskt använder detta. Så att vi inte bara har det som en snabbare faxmaskin. Eller vad det nu är för något. Utan vi faktiskt måste göra det på ett nytt sätt. Och det säger jag som nu med Skåne och några landsting har ju öppna journaler. Och när vi har följt upp dem är fortfarande hur datan presenteras. Hur man använder det som finns i det. Den tidslinjen som det ligger nu i det systemet vi har ju lite, den kräver ju rätt mycket tid att ta sig igenom överhuvudtaget. Ska man kunna ha bättre sätt att presentera och förklara det som finns i en journal, det vill säga när en medicinering, min far var i en situation där de har tagit bort en medicinering och så väldigt tydligt varför i ett sammanhang, sen 3 månader senare får han tillbaka den. Och så bara visar man detta, ja just det, har man inte sett det i journalen. För det var för många punkter emellan och så vidare. Det finns många sätt vi kan göra det och där är vi nog att toucha lite på. Hur man skulle kunna göra det. Och det kan börja förändra hur vi faktiskt gör någonting. Jag tänker på det Anders säger kring koppling till samhället. Och jag tänker, har ni tittat någonting på, det här är nästan ett kunskapsparadigmskifte också. För det är inte en hierarki kunskap. Om samhället värderar viss kunskap högre än annan kunskap. Om patientens eller brukars kunskap ska bli rådande, då är det ett skifte också i hela samhället i synen på kunskap.
Var några reflektioner? Jag tror att framtida generationer är väl ganska tydliga med det på något vis. På ett sätt att de vill vara mer medskapande i någonting. Vi har väl fortfarande en ganska snäll generation av de som är mest besökande här. Och den kommer också få en effekt i hur man reagerar på det. Problemet är bara att, som jag sa, att det går ändå ganska sakta, den förändringen. Och det skiftet som kommer att ske kommer att vara tufft då. Jag håller med dig fullt och jag tänker att just därför handlar det kanske inte bara om att titta internt i hur kan vi jobba i morgonskolan, men vi måste faktiskt också titta utåt mot resten av samhället, för de här mätvärdena som vi ser, det är ju trots allt krav som vi som samhällsmedborgare ställer gentemot politikerna, så ställer politikerna dem mot organisationen, och där håller jag med, jag tror att det handlar om ett kunskapsparadigmskifte, att vi måste börja uppmärksamma att vi kan inte fortsätta ställa den där typen av mätkrav. Vi måste hitta andra sätt. Om vi fortfarande ska ställa mätkrav så måste vi ställa andra typer av mätkrav också för att nå hela vägen. Så det är liksom, vi kan inte bara lägga ansvaret på organisationernas utveckling utan att det är något större. Jag bara kommentar på det. Du var inne på det här innan, vår syn här, kunskapshierarkin. Ofta möter man det här med brukarinvolvering. Ofta att det är svårt att hitta den som representerar brukarna som är störst och därför gör vi ingenting. Så. Och då brukar jag säga nästan säga samma sak. Det är lika svårt inom en organisation att hitta någon som representerar organisationen, för ofta representation för den verksamheten som den. Så att det är bara ett sätt att skylla bort problemet. Det går att hitta lika lätt som det går att hitta bra och dåliga representanter inom organisationen som utanför organisationen. Men det är lätt att antagandet är att det är svårt. Det har man sett i andra industrier också, de frågar innan om det är mjukvaruutveckling och sånt, har sett tydligt att de förstår ändå inte brukaren vad de ska ha till och så vidare, och de vill ju hellre bygga eget. Så det finns inom många verksamheter den typen. Jättespännande, båda två verkligen. Fredrik Lindblad från SKL. Jag tycker det här är superintressant. Jag tycker också att det finns väldigt mycket som Göran har skrivit där det här pågår i liten skala. Problemet är inte uppskalning. Det där utmaningen ligger ju. Och hur man tar liksom hävstångssteget ifrån det faktum att vi ser allihop att det här är det som behöver ske framåt. Och vi är någonstans i en liten del där det händer på lite olika ställen. Men det får ju ingen, precis som ni är på, det får inte riktigt genomslagseffekten. Och där så här känner man, okej, nu jobbar med 3 års perspektiv. Vad kan man göra under 3 år nu för att liksom skala upp den här typen av arbetssätt på något sätt? Och där känns det som att en stor del, tror jag, ligger. Vi jobbar extremt mycket i mitt arbete kring psykisk hälsa, tvärsorterat. Jag tror en del av det här, ibland är vi lite för låsta i att det här är sjukvården, och så pratar vi sjukvård här. Att fånga den här dialogen och se att det här är offentlig verksamhetsutmaning, tvärs alltihopa. Det är samma utmaning i väldigt många sektorer där vi blandar skola, arbetsmarknad, alla andra parter och pratar om den här frågeställningen. För att få in lite nya dialog i perspektiv och se att det här är faktiskt inte bara vårdsektor, för vi landar gärna där, att det nu är det vården. Men om du pratar om cancerpatienter, det är klart att du har en situation där det finns väldigt många andra aktörer som ligger utanför liksom Skånes universitetssjukhus som är centrala parter runt det här. Och den dialogen tror jag vi behöver skapa mycket mer. Det gick åt rakt i antagen. Ja, vi antar att detta är den delmängden och så hanterar vi den delen. Du hade också superbra presentation. Men du hade bilden att systemets spår slutade någonstans med politiken i liksom regionen. Och då inte heller regional utveckling som är den enda delen av jobbet som man gör. Så att det är någonting där. Vi boxar in oss för lätt. Min spaning är ju ändå det också, att det är ju inte bara offentliga organisationer i detta, om vi ska lyckas, utan det är ju väldigt många organisationer utanför. Vi ska själva betala våra hus där eller lägenheter där vi ska bo och bli vårdade. Det är inte så, ekonomin flyter ihop. Och där är ju den här welfare, blir ju ofta, men vi översätter det till välfärd. Välfärd är ju alla, som jag ser det i Sverige, men welfare är det sociala systemet. Och där blir det ofta förväntningar i det jag hör om. Men det är spännande. Och folk själv organiserar sig ju utanför. Som du var med. Som du var med. Ja, precis. Ja.
intressanta presentationen var Tommy och Jesper, ni på vårdanalys. Tittar ni på alternativa sätt då att, om vi inte pratar mäta, men ändå bedöma för att uppmuntra hur, liksom, hur frågan nu, om det är det som vi ser, det är det som styr för det man svarar på i ditt mål, dina målande rapport till exempel då. Finns det några tankar kring alternativa vägar? Ja, Peter som sitter bredvid dig ska fundera på det. Samordnad vård, där vi lite grann tangerar tänkandet som Fredrik presenterar, och där kommer vi att gå vidare nu och försöka göra en fortsättning på det med lite exempel och sånt där. Och egentligen det vi gör, det är att vi funderar kring hur kan vi förstå eller segmentera olika delar av hälso- och sjukvården och socialtjänsten, där det kommer att finnas olika behov från olika typer av patientgrupper eller vad du vill kalla dem för. Och en av sakerna vi vill göra, om det går, det får vi väl se, men det försöka, det som du hade, vad heter det, längst ner, antaganden, jag försöker fundera kring vilka antaganden är viktiga för att det ska få att funka kring olika grupper. Och sen, hur jobbar vi då i praktiken? Finns det exempel på när man har tillämpat de här antagandena? Och hur skulle det då kunna se ut när man gör det? Kan man säga så, Peter? Ja, alltså för att hitta grupper där komplexiteten är som störst, kan vi på sätt minska komplexiteten. De här patienterna brukar få mer involverade och delaktiga i processerna. För en mycket högt patient och brukarråd är kopplat till myndigheten. Men en lite mer skick var att vi ska inte från organisationen, inte vi ska skapa en helhet med samordningen och de som var med och skapa det fler. När det väl funkar bra, när det funkar samordnat. Hur ser den ut? Måste involvera patienten mycket mer. Vi försöker väl dela upp patienten mycket mer i antal grupper som kanske kan anpassa lösningar till dem. Så det är ett sätt att tänka på. Det kommer ju lite från integrated care, fast det vi har gjort är att vända på puttingen. Istället för att snacka organisation så börjar vi ut hos patienterna och säger, men vad är då samordnad vård för patienterna? Hur ska det vara? Vad säger patienterna att det är? Och sen så lyfter det härifrån, då kommer vi få gruppen. Vi kommer att ha ett gäng enkla personer säkert. Där det går bra och det handlar om att göra så mycket som möjligt och det ska gå fort. Och där gäller en viss typ av ersättningsmodeller, kanske en viss typ av system. Det kanske inte behövs så mycket samordning med andra. Du vet, barnfamiljer eller ont i halsen eller sånt där. Det ska bara liksom gå undan. Bara det går fort, jag behöver inte träffa samma och sådär. Till att vi har sådana som är mer procedurpatienter. Det kanske är mer som en process med någon typ av start, någon typ av slut. Och vi kan använda oss av lin och processorientering och värdebaserad vård som ersättningsmodeller och den typen av. Sen kommer vi ha de här väldigt komplexa patienterna. Där måste vi organisera för problemlösning. Liksom. Det är NASA, det är ett unikt problem. Vi ska skjuta upp en raket här. Vi måste hitta lösningar just för den här patienten som funkar. Och det kommer vara helt olika principer bakom de här. Helt olika syn på varför man organiserar på ett visst sätt, hur man skapar lärande, hur man driver utveckling, hur ersättningsmodellerna ska se ut och så. Det hoppas jag att vi kan fundera mer på. Då närmar oss lite det som du har ute efter där. För det kommer att se väldigt olika ut. Jag tänkte på, jag jobbar nu på Försäkringskassan och jobbar tidigare i socialtjänsten och jag upplever just det här, nu börjar man använda de här begreppen med liksom rättssäkerhet och kanske då patientsäkerhet, men rättssäkerheten blir liksom etiketten på att förenkla, att göra processer, att göra det standardiserat, att allt är lika. Och då är det individens rätt som blir. Så när man då pratar om att ja, men om vi börjar lyssna efter vad människor behöver, ja, men då riskerar vi liksom säkerheten och rättssäkerheten framförallt, liksom processen framförallt. Så blir det lika med tecken där. Och då blir det ganska klurigt att liksom utmana, för vem vill utmana rättssäkerheten? Ja, och då måste man hamna igen på antagandena bakom. Och jag tänker också både i socialtjänsten och Försäkringskassan så finns det ju, säger ju liksom medarbetarna som oj, jag har gått på högskola och oj, jag kan det här och jag har läst jättelänge på, så jag vet vad du behöver, säger liksom, det är min känslan till kunden. Och så säger de samtidigt att det som organisationen gör är ju att styra med de här processerna och med säkerhet. Så nu ska du göra så här och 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 så ska du använda de här dokumenten som man tar bort. Varför får jag inte använda min kompetens? Varför får jag inte använda det jag är bra på som jag är utbildad till och som ni anställt mig för? Och systemet liksom gör att man inte får göra det. Och samtidigt så i utmötet med kunden så är det jag som kan och det är jag som vet. Och så det är utmaningar på så många, liksom, den här kollektiva dumheten blir så tokig liksom, i flera dimensioner. Och man behöver verkligen förstå vad människor
tittar man på insidan av organisationen och man ser medarbetaren som kund för ledarskapet, så är det samma struktur. Varför får inte jag vara duktig på det jag kan? Varför är inte mitt perspektiv viktigt? Varför går ditt ledarskap ut på att göra mig till en bricka i ett spel? Liksom? Precis det som kunden säger när de möter medarbetaren. Jag vet vad jag menar. Den där liksom, den relationen och maktutövningen liksom, är på flera ställen. Ja, det skulle till bara för tydliga detta är ju att situationer och sammanhang, alltså om man förstår sig sammanhang så kan man bara poängtera det att i vissa sammanhang är detta bara att göra den här saken mer rätt. Alltså om man har den här förståelsen då ska man fortsätta det och så att det, bara för tydliga det så att någon går härifrån så att vi ska göra allting annorlunda i alla sammanhang utan det är mer, men det blir mer anpassat till de här sammanhangen. Och det tänk kopplat till det här med det finns ett begrepp om T-shaped manager som kom för ett antal 20 år sedan började man prata om det och brukar säga nu T-shaped organizations. Det säger man att sin organisation ska ha ett djup. Men det ska också vara en bredd som går utanför djupet. Som lägger på liksom. Så man, och där hänger man ihop med de andra. Och beroende på var man jobbar i de här så kan man vara super så att säga reduktionistisk och bryta ner molekylerna i sina delar och vad nu man gör. Men i den andra så kanske det handlar mycket mer om syntes och gå tillbaka och sätta ihop delarna på den andra. Men de är inte en matris att de skär över varandra utan de är mer som ett T och så befinner man sig i hela den här fast på olika positioner. Så jag försöker förklara lite nu så man inte hamnar för man har lite olika hattar på sig vilken roll man har. I patientmötet så kan man inte exakta så att säga, biomedicinska kunskapen eller medicinska kunskapen är centrala utan hur den förmedlas och presenteras. Och då är det i det komplexa sammanhanget för individen är det mötet där som är centralt vad man får tillbaka och så vidare. Tänk på det projektet som Försäkringskassan initierade med just inom cancervården där Kristianstad sjukhus var med. Där man hade liksom dedikerade handläggare från Försäkringskassan för cancerpatienter. Så slapp man mycket utav de här som fastnade någonstans mellan ett par veckor där de inte fick någon ersättning och annat för att de var, behövde ett bättre sjukintyg för att kunna få ut någonting och sen så blev det skickat fram tillbaka. Så att man upp en dialog däremellan och så fick man definierat de här tillsammans med patienterna. Hur det skulle se ut om man skulle få med det här. Jättespännande exempel som när man gav sig an ett problem. Jag har en fundering på det här krysset med doktorn och kontroll och patienten. Kan du ta fram det? Den här nu? Ja, bara för dialogens skull. Vad skulle du vilja lägga i den vänstra den där. Ja, vem är det? Vem som hamnar där? Om man ser en verksamhet utifrån där patienten har kontroll och den har så full kunskap om vem arbetar för att fylla den rutan? Ja. I min värld, fast jag kan ha fel, så har läkemedelsföretagen under många år punktat där uppe i den rutan. Och skulle man då lägga in dem där och sen tänker jag så, där nere, vem pumpar i den rutan där nere? Lite längst ut, ner till höger. Ja. Jaha. Ja. Ja. Kan det vara non-profit-organisationerna till exempel? Då skulle vi ju få en helt annan beskrivning av systemet som helhet om man vågade lägga in de rutorna. Och att det kanske inte funkar så dåligt ändå, men man måste liksom lägga in och lära från alla rutorna, tänker jag. Det blir liksom, det behövs fyra vägen kanske för att få. Nej, det var bara en reflektion. Antagligen att patienten faktiskt kan kunna någonting mer än vad professionen kan. Kan ju vara där också ibland. Precis. Som är... Det är mycket med den frågan. Att bli öka kunststyrka. Men vad är då non-profit i det? För man alla jobbar ju budgetorienterat i vården idag. Ja, fast om du tar och någon prof, alltså någon kan man tänka de som
bygger nu, alltså byggstejken som då ändå är avlåst, de som då ska bygga äldreboende, de som ska bygga... Ja, då är mitt svar att om du tar Stadsmissionen i Stockholm så jobbar 50 psykologer varje kväll gratis för att hjälpa behövande människor. Ja, de bär ju vårt samhälle idag. De bär, ja precis. Ja. Och då... Men ska det inte då värderas? Ja, det är det som samhället behöver, jag kan inte svara på. Det blir någon sorts utnyttjande när andra inte är klara. Det var bara det mest det. Ja, jo. Ja, nej, men jag tänkte bara också som representant för en designorganisation här, lite grann på kopplingen mellan komplexa system och design thinking, där man liksom utgår från användaren och testar ihop med användaren och så här. Och vi har varit inne på det i rådet tidigare, att det här med empati, för mig som inte är designer utan har kommit in i det här de senaste åren, när man har följt projekt och tittat på när man har jobbat med den här typen av metodik, så är empatin otroligt viktigt verktyg, kanske det viktigaste verktyget. Och ofta skapar man det genom att göra såna här patientresor, eller brukarresor, eller invånarresekartor genom systemet. Utifrån den här personens perspektiv, inte då som en processkartläggning utifrån organisationens perspektiv. Och det där jag upplevt är liksom ett sätt att... skapa den här empatin, för då, det var ju det jag kände var lite hoppfullt i det här med de här självorganiserande systemen då. Att om man skulle kunna ha den här empatin som grund för ett självorganiserande, för oftast vi som liksom kommer från vården, omsorgen och socialtjänsten vill ju personens bästa, ofta är det därför man är där. Så har man liksom rätt mål någonstans, okej, vi förstår, så här slår systemet mot den här individen, då måste jag faktiskt ringa socialtjänsten när jag jobbar här på den här kliniken. För annars kommer det inte att hålla ihop. Det är kanske ett mer kraftfullt instrument än att det finns krav på samordnad individuell plan. Liksom, som är ett papper som man skriver fram. Så jag tänker bara någonstans, jag vet inte ni som är kommer från designvärlden och har prövat den här typen av metodik, om ni upplever samma sak. Men det är i alla fall, för mig har det blivit någon sorts koppling mellan de här wicked problems och hur man kan använda sig av den här typen av tänk för att få till det. Liksom. Jag bara bygga på honom. Jag är inte alls från designvärlden, men jag tycker att det är en viktig poäng. Och den viktigaste poängen i det du säger, det handlar om motivationsfrågan, tycker jag. Vem ska bli motiverad att göra någonting annorlunda? Hur når vi fram till den motivationen? För det där är ju liksom, våra beskrivningar handlar ju väldigt mycket om att det skulle behöva göra något annat. Men det är ju någonting runt hur får vi systemet att, och personer i det och så verkligen motivera och våga ta den där annorlunda stegen. Jag läste just nu en nästa rapport som är ganska bra, som heter Why Motivation Matters in Public Sector Innovation, som är bra tycker jag, som pekar på, den pekar på just på det här, att ett sätt är empati, men det är också uttalat förståelsen för vi har massa tekniska lösningar på hur, men någon ska ju vilja göra det, och hur kommer vi dit? Man kan säga genomgående för Horizon 2020, EUs utlysningar och så vidare, är ungefär att man läser texterna att vi har rätt mycket lösningar på olika delgrejer, men genomgående är att man vill ha saker som sätter samman det, alltså systemlösningarna, sätten sätter samman, inte ytterligare en teknisk pryl eller ytterligare en sätt att göra någonting så här, utan använda det som finns på det ska hamna där. Vi följde upp 102 projekt för några år sedan inom en sektor, och de hade ungefär tagit fram 102 olika lösningar på samma sak, men ingen hade blivit implementerat. Fullt ut, utan att det är 102 varianter. Liksom. Och det är en fantastisk grund att stå på för att ta det vidare. Men det måste gå åt motivation. Någon måste vilja göra något. Och våga. Jag tänker också att vi måste vara lite modiga här nu och släppa in patienterna och brukarna i förbättringsarbetet. För vi har ju liksom mandatet på att förbättra sjukvården på något vis som sjuksköterskor och läkare och ledare inom sjukvården. Och vi är lite fega för vi säger att vi hinner inte. Och så har vi världens resurser med kloka personer som kan jättemycket och har jättemycket att bidra med. Men vi vågar liksom inte släppa in dem. På något vis är vi rädda för någonting, men vi har ju så mycket underutnyttjad resurs som vi faktiskt inte använder. Definitivt. Ett antal att man kan fixa allting själv är ju hyfsat centralt. Ja. Det kan jag veta om då med ett annat. Ska vi ta en sista fråga? Nej, jag kommer bara kanske att spåsa till
till Jonas där också, från designhållet. I mångt mycket så står ju designvetenskap eller designkunskap för just den här andra kunskapen som efterfrågas någonstans. Att ha det patientperspektiv eller individperspektiv empatiskt in, som du sa Jonas. Och det vi på något vis bollar upp här är ju hur vad bra det vore att få in det mer i offentlig sektor generellt. Inte bara inom vården utan hela systemperspektivet. Men det faktum att man då står på de här olika grunderna som du har pratat om gör ju det så himla svårt. Även om vi ser att det är väldigt effektfullt när man får det att fungera. Men så har vi det här då, komplexiteten och systematiska som hela tiden gör det svårt att få det där att växa. Speciellt med det där lilla utrymmet för förbättrings- och förnyelsearbete. Och det är det vi står i jätte. Vi ser ju potentialen i det här medborgarskapet, medborgarskapet och medarbetarskapet tillsammans med ledarskapet som du beskriver. Som, ja, men det är självklart. Men det är liksom, igen, hur frågan där då? Det är inga konstigheter, det borde vara så att det vill att det ska vara så. Men det här systematiska igen som tenderar att trycka ner det, det skapas inte. Vi kommer tillbaka till det och det är ju lite också kanske glad något att sluta på, men jag liksom ser ju kraften i design, möjligheterna där, men också att det faktiskt står för de här olika kunskapsperspektiven som krockar mot det här som idag har styrande. Så antagligen grunden den tror jag kommer. Tack Katarina. Ja, men det är jättebra, vi står helt rätt där helt enkelt. Tack så jättemycket för idag. Jag hoppas att ni har fått lite. Jag känner själv att jag har fått det där kanske lilla gyllene fröet som man kan odla vidare och få till någonting som är ännu bättre framöver. Tack för idag. Hoppas att vi ses på nästa sånt här öppna seminarium. Presentationerna kommer ni få utskickade om ni har anmält er så att vi har er e-postadress. Och inspelning finns det också. Som väl snart kommer att ligga ute inspelad och också tittbar. Vi kan skicka ut länken kanske enklast när ni får presentationen också. Nu hoppas vi att ni som är med från rådet är kvar. Övriga tackar vi så jättemycket för idag och hoppas att ni får njuta av vårsolen nu när ni går ut. Tack för idag!